Hej, jag heter Hella. Jag är kirurg. Ibland jobbar jag för Läkare utan gränser. Och då brukar jag få åka till länder som antingen befinner sig i väpnad konflikt eller i djupaste fattigdom, eller båda. För 2 år sedan var jag i nordvästra Pakistan, ett område som ligger nära gränsen till Afghanistan. Jag var på ett litet sjukhus och jag var den enda kirurgen där. Det var långt till nästa sjukhus. En dag fick vi en ny patient till sjukhuset. Det var en liten pojke och hans mamma och pappa. Och han var 1 år gammal. De hade rest i 8 timmar för att komma till vårt sjukhus. Och föräldrarna var förtvivlade för han var väldigt sjuk. Han hade inte ätit eller druckit på en hel vecka. Och i blöjan, som var en gammal trasa, där kom det bara blod. Han skrek inte ens, utan han låg bara i sin pappas famn och hans mage var stor och uppsvälld. Jag förstod att jag måste operera honom om han skulle överleva. Men det skulle bli väldigt komplicerat, för vi hade inte utrustning för så små barn. Och vi hade inget blod att ge honom och jag är inte heller van att operera små barn. Min narkosläkarkollega, som var en väldigt erfaren man från Kanada, han sövde den lilla gossen och jag opererade. Det var bråttom, för han var både uttorkad och hade väldigt blodbrist. Trots att jag skyndade mig så fort jag kunde så sa narkosläkaren hela tiden att jag skulle operera fortare. Operationen gick bra. Jag fick ta bort i stort sett hela tjocktarmen därför att den hade åkt in i sig själv. Och då får vävnaden syrebrist och går under. Det kan hända på små barn. Trots allt så gick det bra. Och efter operationen var alla väldigt oroliga. Första dagen låg pojken bara still i sin säng. Han var alldeles blek och han skrek ingenting. Nästa dag så verkade han ha ont. Han bara skrek hela dagen. Och jag visste inte om det var värre att vara kvar på mitt rum eller springa och titta till honom hela tiden. För det var så jobbigt att se hur svårt han hade det. På 3:e dagen när jag skulle gå och hälsa på honom så var jag så orolig. När jag öppnade dörren på morgonen för att jag skulle ronda avdelningen så var han det första jag såg. Han satt upp i sin säng och åt på ett kex. Det kändes fantastiskt. Alla var så lyckliga. Och själv hade jag nog kunnat slå volter där inne. Han blev bättre och bättre och efter ett dygn till så kunde vi vinka adjö till hela familjen. Men vi fortsatte att prata om dem väldigt länge.